Vi byter ämne i Nyhetsmorgon och tar oss tillbaka till Sverige igen. Förra året så betalade Trelleborgs kommun ut mindre i bidrag samtidigt som fler bidragstagare fick jobb. Så många fler att kommunen slog rekord faktiskt. Mm. Och de här framgångarna, det beror på att datorer har tagit över ansökningarna om försörjningsstöd. Och kommunen istället då lagt mer på personalresurser för att hjälpa folk att komma i arbete. Och vi har nu med oss, hoppas jag, Danica Kragic som är professor på KTH och expert på just robotisering av arbetslivet. Säg god morgon. Ja, god morgon. God morgon, god morgon. Exemplet i Trelleborg, hur ser du på det? Ja, jag tycker det är ett väldigt positivt exempel att man vågar automatisera en process då som är väldigt manuell kan man säga. Så allt som går att automatisera genom att inhämta information på ett lätt sätt och sen få robotar eller datorer att göra det. Så är det ett väldigt bra exempel det här. När man läser in sig på det här så känns det lite som att det är en dator som administrerar människors liv. Och om någon då har någon liten farhåga kring det, vad tänker du då? Jag tror att det första är att man måste säkerställa såklart att information som inhämtas är inhämtat på rätt sätt. Och det går ju att göra, det går ju att säkerställa de saker. Men sen går ju alltid att om man blir eller känner att man blev felbehandlad, ställa frågan på vilka grunder. Och då måste den automatiserade systemet, alltså roboten, kunna förklara hur den har kommit fram till ett beslut. Och det kan vara en utmaning, men det är det som de flesta idag jobbar på, hur man säkerställer att beslutet har tagits på rätt sätt. Mm. Danica, du är ju expert på just robotisering av arbetslivet. Hur snabbt kommer den här processen och utvecklingen gå nu, tror du? Nu får vi se alltså över hela världen fler och fler exempel på där olika uppgifter automatiseras, robotiseras. Så jag hoppas att Sverige hänger med. Så det här var ett väldigt, väldigt bra exempel. Och det visar också att det kan förbättra både för människor som jobbar där och för kunderna. Att processen går snabbare och att det blir bättre. Så att jag hoppas att vi ser fler sådana exempel i snar framtid i Sverige. Tack så mycket för att du tog dig tid den här morgonen med anledning av det som Trelleborgs kommun har lyckats med.